Vi alla vet ju vilken vår stor hjälte inom den svenska fotbollen är, ju Zlatan Ibrahimovic. Det är lika kul att ha följt alla hans följare som byter klubb var och tredje dag. Zlatan Ibrahimovic klar för AC Milan. Milan är en av världens bästa klubbar. Jag har alltid varit ett Milan-fan. Jag tycker att Milan är jävla det bästa fotbollslaget i hela världen. Zlatan är klar för Paris, SG. Raiola och Leonardo bekräftar nyheten i Paris. PSG är det bästa laget någonsin. Jag har alltid tyckt om dem. Till och med när Ronaldinho var i ung ålder. De var jävla skitbra då. Zlatan bekräftar. Är klar för Man United. Jag har alltid älskat United. Det är det största och bästa laget jag någonsin har sett. De har vunnit allt. De har vunnit Champions League, Premier League. De har haft de bästa spelarna. De har haft Ronaldo, Paul Scholes, Rooney. Bästa laget i hela världen. Ni fattar grejen. Ni förstår vad jag menar.